Max Karlsson. Ja. Grattis. Tack så mycket. Ny dress. Japp. Hur många lopp har du kört? 8 är den här. Hur många har du vunnit? 1. Nej, det var inte så rolig start i alla fall. Nej, 1, 2, 3 den här veckan. Så att det... Nej, det har gått bra nu. Det började som en mardröm, men det slutade i en dröm. Hade varit rubriken om jag skulle skriva om det här loppet och du och Chitan. Håller helt med. Vad kände du när du hängde i spåren där ute? Att det var väldigt mycket hästar som fyllde på andra spår. Men hon var lite laddad bakom bilen och öppnade bättre än vad vi trodde. Sen var det bara, jag ville inte fram i dödens heller, utan då valde jag backa bak. Och sen när jag såg att tredje invändigt var ledigt så tackar jag att ta emot för det. Det är ju vanligtvis en väldigt bra position på Åby. Oh ja, ja, vi har ju dubbla open stretch här, så att det kändes ju inte helt omöjligt. Och rygg på Claes också, jag såg den var lite het, men det var väl den och Kadett Bodde som var värst emot på förhand. När började du få tanken att vänta här? Det finns en lucka för mig. Det var väl egentligen när jag kom fram tredje invändigt och jag såg andra ute, det var så inte ut att vara med riktigt, så förr eller senare hoppas jag att den skulle komma, men den kom lite tidigare än vad jag trodde. Hur var känslan när du såg luckan och vek ut i tredje då? Men den var väldigt god. Jag hade väldigt mycket att åka med och det sa bara pang i grejerna när jag styrde på i tredje. Har du någon gång vunnit lättare? Ja, kanske ett breddlopp i fjol med Global Unknown. Då vann jag också väldigt, väldigt lätt. Men det hände inte så ofta, så att jag kommer njuta av det här länge. Hur lever livet för Max Karlsson? Jo, men vi kämpar på. Jobbar och spetar på dagarna och har någon egen häst vid sidan om som jag tränar på kvällen. Det rullar på tycker jag. Hur kul är det med trav? Just nu är det fantastiskt kul. Stort grattis och väldigt snygg dress också för att ge dig beröm för. Ja, tusen tack. Max Karlsson, Jan Björkqvist, Chitan Danvern.